Mario. Var är Mario någonstans? Var är Mario någonstans, Felix? Där. Ja, där. Kan du säga Sonic då? Mario. Mario. Kan du säga Mario? Va? Mm. Mario. Kan du säga Mario igen? Var är Mario? Där. Ja, där är Mario. Ja, där är Sonic. Där är Mario. Kan du säga Mario? Kan du säga Mario? Mario.